Det är en bra passning. Här kommer Meixner, har spelare i mitten. Där till exempel. Ja, helt rätt. En utvisning till. Brynäs får ett tredje läge. Är det tredje gången gällt för Brynäs? Ja, men det är så här, Meixner gör ju det här jättebra. Kommer in på kanten och sen har hon en spelare som går stenhårt mot mål. Det är just det här de behöver göra. Ronja Savolainen i det här fallet måste ju dra i henne på något sätt för att få stopp på det. De får en utvisning med sig. Det såg det ut. Savolainen åker. Ja, Elm som drar stenhårt på mål. Julio-spelaren nummer 88, Ronja Savolainen, utvisas 2 minuter för hockey. Tiden är 10.20. Merasova. Inne med Stalder och Boväng. Nu får de ta hand om pucken lite bättre, tycker jag, med Stalder i spetsen också. Inte slänga iväg osäkra passningar. Chajanova fick pucken av Krisova. Så går pucken ut. Lite oturligt för Brynäs. 40 sekunder har gått. Mrazova. Krisova. Där är skottläget. Superläge! Utanför. Pucken är blockerad. Här är fight. Stragrani underst och har pucken. Nieminen är upprörd. Bland andra. Krisova var där också. Ja, lite grupp, men det är klart att Brynäs-spelarna vill in där det händer. Pucken ligger ju fri i någon sekund. Och Luleå-spelare vill inte ha några där inne, självklart. Får bli lite gruppigt där. Det är SM-final. Det är guld på spel. 1.06 kvar på Savolainens utvisning. Slutperioden. Brynäs jagar kvittering. Erika Gran håller i. Elms gör detsamma och det är så trångt där framme. Och när pucken kommer loss är det mål! Brynäs kvitterar. Här kommer målet. Här lossnar det för Brynäs. I numerärt överlägen. Det är kvitterat i final 2. Marshall av alla spelare. Ja. Nej, just en sån här situation. Du har Rosa Lindstedt på mål som gör ett otroligt jobb där varje gång det powerplay. Tar mycket stryk, men pucken ligger där. De vet inte riktigt var den är. Till slut hittar den in. Och det är de här lite ovana målskyttarna. Elms förra matchen, det är Marshall denna matchen. Det kanske ändå är de som ska lyfta, som egentligen inte är vana vid att göra mål, utan bara slänga in pucken. Kanske för att få övriga att släppa axlarna och inte hålla klubban så hårt. Här är Marshall som har en assist i detta slutspel. Nu får hon göra sitt första slutspelsmål i svensk hockey. Och gör det, och det är så viktigt för Brynäs. 1-1. Efter 11.38 i den tredje perioden så kvitterar Brynäs till 1-1. Målskytt nummer 27. Zon på en, vilken miss! Och det var Mrazova som var där med en viktig klubba. Ja, det hade sett ut det för Brynäs som har slitit hela matchen för att få in ett mål ifall det hade blivit ett baklängesmål på det där sättet. Ja, det hade varit jobbigt för Zornpä framför allt. Boväng då, Boväng håller i, Boväng skjuter. Forsken är där men kan inte göra åt Boväng som glider undan. Luleå kommer här, Nieminen har den. Petra Nieminen. Kan hon etablera pucken här? Ja, det kan hon. Det blir läge. Hirikoski som är bäst i de där lägena. Och får en chans två gånger om nästan. Här kommer Brynäs. Hirikoski är tillbaka. Och suger upp det mesta. Ja, hon måste spela 35 minuter per match. Vilket jobb hon gör. Och lika mycket energi kvar. Det här är ett
vilket energiknipp hela